Mikis, det är så här man känner sig efter ett husbygge. Är den död? Den är död. Ah. Jag sprättade till den och var lite trött. Ja, ah, okej. Okay. Och den dog. Ja. Ah. Hörru du, vi har lite höstfix. Ja, det har vi. För det första måste jag skruva klart trall. Ja, det måste vi ha. Innan vintern, eller? Ja. Ja. Kan inte du sparka på mig? Jo, och säga absolut. Att jag ska göra det. Så här helgfixet. Ja, det tycker jag. Jag har ju skruvat en rad. Ja. Väldigt stolt över min rad. Riktigt bra. Sen dog jag liksom. Ja. Ja. Hörru, hur går det med det här då? Jo. Ska vi skjuta på det, eller? Ja. Outar du mig nu? Lite grann kanske. Nej men jag vet, alltså, jag vet inte, nu är det väl dumt. Och, för det är ju väldigt fuktigt, eller? Ja. Så då ska man väl inte måla? Nej. Nej. Nej men du har rätt, vi kan göra det. Ja, det syns ändå inte inifrån. Ska vi spalta upp allting vi ska göra till våren? Hösten? Nej, våren. Aha. Så då är det lättare att göra en to-do-list. Ja, okej. Okay. Sen. Alltså jag vet inte, jag är bara mest lite så här orolig. För nu kommer vintern, hösten. Mm. Funkar allt? Det är nu vi kommer se det. Ja. Det är nu vi kommer se så här, okej. Okay. Mycket snö på taket, vad händer? Alltså, ja, precis. Tror du det kommer bli en snövinter? Ja, det tror jag. Ja. Alltså när blir det inte det? Men det tar vi då. Ja, men här inne tyckte jag att din pappa hade gjort väldigt fint. Jag har inte ens sett det. Nej. Det såg ju ut som, undrar om ni vet eller kommer ihåg hur det såg ut här inne. Det var kaos. Ja, det var kaos. Och nu är det ändå rätt fint. Nej, men kolla, de har hängt upp cyklarna. Precis. Men tanken är, ska vi göra det här till en poddstudio? Ja, eller? Jag tänkte ju det. Ja. Men det är ju liksom prio 700, känner jag. Ja, det är det ju. Har han liksom spikat upp och hängt upp stolarna där? Ja. Nej, spikarna var där. Okej. Okay. Ja, men det här ser ju bra ut. Ja. Gud vad han måste ha städat. Absolut. Ja, här ser vi också vilka färger vi har kvar. Det är bra. Hur länge håller sådana? Kan inte hålla så länge. Ett tag, säger vi. Och här är golvet vi har kvar. Det är sista golvet. Det skulle vara någonting. Ja, men det måste man ju spara ifall att man byter. För jag tror väl att den just exakt det golvet vi valde, det har försvunnit i sortimentet. Exakt. Perfekt. All right, då går vi över till listan. Listan? Ja, jag har inte så mycket lista, mer än att så här, jag vet inte. Till våren? Ja. Oj, vi har mycket att göra. Ja, alltså vad vi ska göra. Ja. Trapporna. Och lite som... Vad som väntar. Just nu känns det lite överväldigande för mig. Ja. För det är så otroligt mycket. Ja, du har varit lite deppigt i några dagar nu. Jag har varit lite deppig. Ja, du tycker det känns lite jobbigt. Ja. Ja, men alltså vi får ta det som det kommer. Ja. Trapporna behöver vi göra här. Vi behöver göra trappan upp till riktiga entrén. Mm. Vi behöver göra infarten. Ja. Och där har vi pratat om mönstrad betong. Tycker jag låter jättebra. Ja. Ja. Vi har en bekant som har gjort det och det var skitsnitt. Exakt, och det var jättefint. Ja. Man kan även färga den, vilken färg man vill. Yes. Så vi kör rosa. Och tanken är att... Jag hade inte ens du börjat ta. Rosa. Ja. Det är coolt. Mm, jag skojar. Det passar så mycket. Ja. Och så blir det planket här. Ja. Med en rabatt. Det skulle bli väldigt trevligt. Det tror jag är väldigt stor skillnad när du står där inne och tittar ut och inte bara ser det här. Nej. Det kommer, men det kommer jag behöva hjälp med. Jag behöver hjälp med allting. Jag kommer på vad jag är för någon. Jag kan göra vad som helst, när som helst, om jag har någon med mig. Det heter body doubling. Ja, ah, okej. Okay. Det är typ som om du ska men göra... Men du har ju mig. Ja, fast du är ju aldrig där för mig. Va? Nej, men du gör ju aldrig projekt ihop med mig. Det gör jag väl. Nej, det vi har byggt det huset. Ja, fast har du varit med så mycket? Ja. Ja, ja, okay. Ja, men jag har valt alla färger och liksom absolut. Sånt. Ja. Absolut. Men så här små saker då. På dig låter det som att du har byggt det här huset. Nej, det är det ju inte. Nej. Nej. Ja, vad sa du då? I alla fall body doubling handlar egentligen om att du bara har en människa med dig. Den människan behöver inte ens jobba. Nej, men den är bara med dig det när är du jag. Gör det. Du tycker inte det? Nej, men om jag skulle göra det här, skulle du vara med då? Men jag kan väl stå och titta på då? Ja, det gör du ju inte. Men om du gör det, lätt. Ja, då jag kan det. Kolla på. Det du vet någon man behöver ventilera bara. Ja, men det kan du ju göra med mig. Mm. Om du vill. Om du känner för det. Tujorna. Har ju klarat sig så jävla bra. Ja, du trodde ju att några hade dött. De har ju inte dött, eller? Nej, men jag vet en som kommer dö. Aha. Den här jäken. Varför det? Jag tror att det är någon som har varit här och tuggat. Alltså ett rådjur. Ah. Aj. Men gud, vad var det? Det var ett ekollon som du höll på huvudet. Jag hörde det när det kom. Vad sjukt. Kul. Men det är typ den enda.
Ja. Och resten ser faktiskt ut som att de har klarat sig. Och det är de har ju vuxit sjukt. Bra ja. Alltså. Jättebra. Alltså ja. Jag är verkligen imponerad. Verkligen. Det är ju inte tack vare oss. Det är tack vare den regniga juli, måste jag säga. Så mycket har inte vi vattnat. Hur mycket vattnar inte jag i juli? Jo, men, det var ju också så här. Okej, du ska vattna varje innan dag. Klockan sex. Ja, men du var inte uppe innan klockan sex och vattna. Varje dag gjorde Nej. Jag. Jo, det gjorde jag. Ja, jag tackar juli i alla fall. Och lite dig då. Jag har också vattnat. Ja. Det är bra. Det vi ska göra. Ja. Spån heter det. Aha. Som vi ska lägga där? Ja, precis. Så ska jag rensa bort allt ogräs, alltså allt gräs som har kommit där. Ja, vad bra. Nu en fråga, Mickis. Ja. Tycker du att vi ska tömma poolen sen? Det kan vi göra mycket senare. Den här plankan har tappat det. Den ska jag skruva om. Ja. Jag har faktiskt skruvat om den en gång redan, men den verkar sitta väldigt dåligt där borta. Ja. Och har slagit. Ja. Poolen, jag vet inte vad jag känner. Jag tror typ att vi tömmer den på vintern. Eller? Ja. Ja. Det känns så. Känns som att det är det smartaste vi kan göra faktiskt. I alla fall första vintern. Första vintern tycker jag vi tömmer den. Se hur barnen har ju redan lite tappat intresse. Ja, det har de. Alltså det har de. Ja. De tjatar inte om att bada. Och Olivia var ju nyss här. Nej, jag orkar inte bada. Nej. Så att det är så här. Ja, men vi hade en bra sommar i alla fall. Ja, men så är det. Värt. Men jo, men det var värt. Det var jättevärt. Det är ju grymt. Ja, tycker jag. Älskar det. Tänk om du hade haft en stor pool. Ja. Som du, ja, inte vet jag. Som Nej. Inte själv är den där du... Nej, precis. Nej, det hade jag inte orkat. Nej. Det hade jag inte orkat. Hörru, Nej, men det är väl att ta in möbler. Tips om någon av er har på en stor sån här där du kan lägga dynor i. Ja, det hade varit nice. Jag har bara hittat så här, medium, large size. Och det får inte plats, de där kuddarna får inte Nej. Plats. Har du kollat typ Wish eller Alibaba? Nej, men jag vill inte kolla dem. Jag vill mer att om någon har... tips på det, så säg till. För det hade varit soft att kunna ha dem ute. Det som ni ska se i vårt badrum. Det ligger i hela badrummet, alla dynor. Det är inte så nice. Vi skulle faktiskt kunna bygga en egen. Ja, det skulle vi ju kunna göra. Pax inte. Nej. Pax inte. Vi ringer Jim. Vi ringer Jim. Bra. Det gör vi. Den här delen av YouTuben är i samarbete med Once Upon. Och ni vet ju, vi har ju kört med dem länge. Och jag har ju äntligen beställt, och jag är på 5-6 års ålder på barnen. Så Valles är ju liksom snart klara. Snart är jag i fas där. Livia har jag ju 2 år till. Men jag kan visa dem. De ligger här inne. Jag börjar känna att vi måste typ låsa in dem. Ja, men, förstår du vad jag menar? Jag vet, jag förstår det. Men grejen är ju också att de ligger i appen. Så skulle något hända med de här så kan jag bara... beställa en gång till. Boom! Ja, jag vet. Men här är de. Livias och Valles. Och jag tycker bara att så här... alltså det är så nice att kunna bara titta i dem. Alltså, gud, jag älskar de här böckerna. Och innan jag visar boken och appen så vill jag ju dela koden som är MikaelaJens25. Och då får ni ju då 25% rabatt i 7 dagar. Så ni har ju god tid på er. Ladda ner appen, gör boken och sen beställa hem den. Eller hur? Ja, ja. Ja. Och då har jag ju gjort, jag brukar göra en sån här per år, eller 2 per år. En som är på hela året och en som är liksom för sommaren. Och det här är ju då sommar 2023. Och den blev ju kanske inte riktigt som man tänkte sig. Som alla andra sommar, alltså det har ju varit dåligt väder. Och man kanske inte har gjort så mycket som man har tänkt. Att det liksom är på stranden, lalala. Men grejen med de här böckerna är att du behöver inte bara ha fina minnen. Du behöver inte bara vara så här jätteredigerade bilder när barnen håller varandra i handen på stranden. Det är ju faktiskt lite kul att kolla tillbaka på saker som liksom har hänt under sommaren på riktigt. Tycker inte du det? Ja. Jag kan ju till exempel visa en grej som hände på våran sommar. Och det var ju det här. Vi hela familjen fick löss. Och det är ganska nice ju att bara liksom lägga in det i boken. För då kommer vi ihåg det. Annars hade jag ju kanske inte kommit ihåg det. Då är det så här, åh, sommaren var så fin. Vi bara gjorde det här och de stod och höll varandra i handen. Alltså det här är ju lite kul att ha kvar. Ja. Samma sak med liksom hur bakgården här ser ut. Alltså det är ingenting jag vanligtvis kanske hade lagt in så här. Åh, men här, vi jobbar på gården. Ja. Hur kul är inte det har kvar? Ja, alltså bara dela så här vanliga minnen. Kanske everyday life. Bara, idag orkade vi ingenting så vi satt inne och kollade på film. Mm. Varför inte posta det liksom? Ungarna åt 17 glassar. Ja, och spillde ner hela kläderna. De fina sommarkläderna. Och hela soffan. Och hela soffan. Nej, men alltså det är kul. Så jag har liksom tagit så mycket minnen bara med barnen. Och det är liksom allt ifrån fina minnen till, ja men ni vet, det vardagliga liksom. Det står och bygger altan. Så att det är verkligen, det är allt och inget i hela den här boken. Och det är det jag tycker det ska vara. Jag har inte ens sett den. Nej, du har inte ens sett den. Men den här har jag fixat på i sommar.
Riktigt bra. Och det är ju superenkelt att göra. Här ligger ju alla mina böcker som jag har gjort. Och jag har ju sparat alla från tidigare. Och det är ju liksom bara att gå in på boken och lägga till dina bilder. Och liksom köra på. Det är så himla enkelt. Och som sagt, när du beställt den så ligger den kvar. Och då kan det ju bara, om det är någonting som händer med boken, visa att den ligger här och någon spiller. För jag har ju ofta de här böckerna lite framme. Mm. I alla fall de här för att titta i liksom. Då kan jag ju beställa en ny i så fall. Det är ganska skönt att veta. Sen är det ganska bra, om du skulle skilja dig från mig, då kan du gå in, radera mig ur alla böcker. Ja, och sen beställa dem på böcker. Nytt. Det är typ den bästa idén ever. Okej, så glöm inte koden då. Michaela Jens 25. Och då får ni då 25% rabatt i 7 dagar. Ja, mycket. Ja, så här kan man inte ha det. Alltså, vi är dyner överallt i Nej. Hela badrummet. Det går inte. Nej. Det går så inte. Du körde spa med Livis igår. Ja, det blev lite roligt. Ja. Min idag. Prio, ja men här inne, ja. Det är ju min prio. För den här delen har liksom inte blivit som vi har tänkt oss. För vi har inte lagt någon effort här. Vi har ju de här två bavetterna, alltså Sofa Company, mina favoriter. Men vi måste ha en matta. Och den ska jag få av mamma. Den fick jag i födelsedagspresent. Men alltså vi vet inte vilken matta, jag måste bara välja. Ta den dyraste. Och har ni tips på det också, säg till. Jag har liksom fått för mig att jag vill ha någon asymmetrisk matta. Ja. Förstår du vad jag menar då? Tänk dig lite som spegeln där nere. Vilken? Pondspegeln. Ja, ja, precis. Någon liten asymmetrisk. Alltså inte rund, inte fyrkantig. Nej. Utan liksom, det händer någonting. Mm. Så. Och sen så vill jag ha ett stenbord. Jag hittade det på Swift, men jag ska försöka debattera med mig själv om jag ska köpa det. Kostande 4 000. Det ser lite ut som det där bordet. Och sen då ska vi ha den här globen. Voni. Det var det jag tänkte att vi skulle åka och göra idag. Ja, vi måste åka för den ska alltså stå lite här. Bestämma oss för. Ja. Verkligen, ska vi satsa, köra på den? Ska vi investera i det här? Ja, och den finns ju också i massa olika färger. Ja. Så först var ju vi lite inne på, jag tror att det fanns i beige också. Ja. Att jag tänkte så här, okej, det kanske kan vara lite nice. Men samtidigt bara, nej, alltså jag vill ha den där klassiska svarta. Ja, jag tror den passar bäst för oss. Jag tror att den passar bäst här speciellt också. Speciellt när vi har liksom räcket där svart. Ja, precis. Och för en beige kan ju lätt bli en annan beige än vad vi har. Och då blir det liksom för mycket beige. Ja. Så att det är min prio nu inför hösten. Jag vill få det här liksom mysigt. Här vill jag krypa upp min kopp kaffe och bara exakt, jag ser mysa. Också fram emot det. Sen vill jag ha en till sak. Aha. En drinkvagn. Eller en drinkglob. Men var ska den stå? Inte en glob, för det kommer bli fel när vi har en glob där. Men kan det inte vara en drinkvagn där? Om du har en låg liten. Nej. Då ska den ha en sån bebisdrinkvagn. Ja. Nej, men då tycker jag att den får stå här. Ja, då får den stå där då i så fall. Tips också på bra såna vagnar. Säg till. Min pappa hade ju en som en glob. Men Dick har den, det vet du va? Aha. Och jag tror han ska sälja den. Okej. Okay. Eller vi tar den. Vi tar den bara. Vi tar den. Ja. Men för pappa hade en rund som man öppnade locket. Ja, det är coolt det. Ja, det är jättefint. Den är jättefin. Nice. Äntligen fick jag med leverans av sånt här. Ja, Marcus. Vad bra. Ja. Du har ju sån brist på de där däcken. Ja. Ja. Ska du ha med den här eller? Nej. Nej. Bra, nu kör vi. Nu åker vi och tittar på våningen. Heter det Voni? Voni. Voni. Den är så fin. Ja, verkligen. Jag hade velat se den. Också. Ja, men jag hade velat se den i en annan färg. Tror du de har en annan färg? Tror inte det. Nej, okej, okay, vi kollar. Okej. Okay. Hey Kiss. Ja. Ska vi ta gamla bilen? Nej, men den går in. Den funkar inte. Nej. Men jag har beställt ny turbo. Ja, snart funkar den. Ja. Men vi har ju en liten idé om hur vi ska göra med alla bilarna. Så om det är någon som vill köpa en sån här, som snart har en helt ny turbo. Ja. Then do it. För ja, den är faktiskt bra, för, alltså den är bra annars. Det är den verkligen. Ja, den är grym, men det är bara turbon som har gått sönder. Och den visste vi ju, den var ju på G. Ja, ja. Och gå sönder. Yes. Så vi har liksom kört den tills den gick sönder. Ja. Ja. Kanon. Men är det någon som är sugen? Säg till. Eller? Ja, verkligen. Ja. Nu har vi fullparkerat. Igen. Igen. I vanlig ordning. Ja. Typiskt också få en p-bot. Ja. Typ så här, få två när vi ändå håller på. 2 för 1. Här har vi koll. Ja, vi ska in på trendgruppen. Jag vet inte om vi filmade sist du var här. Jag tror vi gjorde det. Ja, jag har inte för mig att vi gjorde det. Men det var ju här vi fick de där molnen. Ja, precis. Så här såg vi molnen. Ja. Som är till barnens rum. Ja. Posana tror jag de heter. Posana. Men se om de har kvar dem här. Hur de har ställat dem. Mm.
Men nu är vi här för att titta på våning. Bestämma oss. Bestämma oss. Ja, jag säger titta på hela tiden, men det är ändå en ganska stort inköp. Skojar inte. Så att men det är så att... värt det om du jämför med... Ja, men vi har planerat för en sån. Ja. Så att vi måste ju ha den. Ja. Det är tomt, det är jättetomt. Och nu kommer hösten. Och det är det här vi skulle fixa till hösten. Så det är det vi tar tag i nu. Ja. Okej, vi går in och kollar då. Hoppas på att vi blir lika kära den här gången. Ja. Här den här är den. Och nu är det ju väldigt skillnad från den vi ska ha. Ja. Den här står ju på marken direkt. Vi kommer ha en liten pelare så den kommer upp. Ja. Och den här är, jag vet inte vilken färg det är, beige. Men det finns den i sand också. Jag skulle säga att det är en mocka typ. Eller? Ja, mocka typ. Lite så här. Men den var också väldigt fin. Ja. Men det är alltså det jag känner direkt. Det är precis den här. Visst är alltså det? Fast svart. Det här kommer göra jättemycket. Alltså få in elementet eld i ovanplanet. Ja, det är det som fattas. Ja. Det är den sista pusselbiten. Det är lite att de andra våningsplanen kommer skämmas. Ja, över så. Att de inte har eld. Mm. De blir liksom avis på övervåningen. De blir avis. Ja. Jo, men det är de ju redan idag, kan jag tänka mig. Ja, det är de. Men, nej, men det jag ville se med den här, jag kommer ihåg att alltså jag har ju sett den på bild. Men det var mer att jag kände typ också så här, hur stor är den? Mm. Jag vill inte att den blir för... pluttig. Nej. Förstår du vad jag menar då? Alltså att det står bara en liten mini där. Men den här är ju stor. Så jag tycker faktiskt att den kommer bli skitbra. Ja. På en pelare. Svårt. Det är synd att inte kunde visa på en pelare. Nej. Men de hade inte den här gången. Men den här blir skitbra. Och så brinner den här. Tänk att det brinner här sen bara. Förstår ni? Okay. Fattar ni viben? Ja, men det kommer bli magiskt. Ja. Och sen så som de sa nu. Jag frågade lite innan. Den här kan du ju välja. Insatsen, ja. Mm. Alltså typ att ha så här, vi har svart, tror jag. Ja, vi valde svart. Vi valde du svart. Sa det. Ja, jag sa det. Ja, men jag visste inte att man kunde byta, så jag sa svart. Och när du frågade typ så här, den där, då sa jag svart. Allt ska vara svart. Men skitsamma, den här kan du ju ha typ som den här. Alltså lite så här betongfärgad. Ja, exakt. Det är också fett. Verkligen. Att du också då kan skräddarsy den. Mm. Det finns ju även typ i vit, alltså sand. Ska vi inte trycka upp alla... färgerna här på en bild. Jo, det kan vi göra. Så att ni ser vad det finns för... Och tycker ni att vi gjorde rätt att välja svart eller var vi fega och skulle ta någon annan? Inte så... Jo, men när hon sa sand så tänkte jag, den hade jag ju velat se. Ja, faktiskt. Jag har fan med att jag satt tittade lite på den då när du sa att det fanns andra färger. Men att jag var så här, jag var så insnöad och svart. Mm. Men vadå, vem vet? Vi kanske vill ha en där nere sen också. Nu har vi bestämt oss. Nu har vi bestämt oss. Det blir det jättebra. Ja, och på en pelare. Mm. Hur lång är leveranstiden nu då? Ingen aning. Hoppas den inte kommer liksom i vår. Jag får kolla. Alltså förstår du, då är det ju inte så bra. Nej. Nej, vi kollar. Den kommer säkert snart. Det är mycket. Så kanske vi får lite hjälp med matten också. Ja, okej. Såna där, ja. Då var det väldigt cool form på den. Ja, det var det faktiskt. För den är ändå fyrkantig men ändå händer någonting. Ja, vi ska tänka lite på det där. Mm. Jag ska gå på mattjakt. Trevliga de är där. Ja, ja. Det var kul också att Demi var där. Hon är inte där i vanliga fall. Hon jobbar med Brickmate. Right. Det är ju alltså Loisan, min kompis. Ja. Hennes killes syra. Så är det kul. Roligt, Mickis. Hon fick ingen p-bot. Fan, det kanske var en turdag idag. Kanske vänder nu, det Mickis. Det kändes jättebra med Vaunin. Och ingen p-bot. Ja. Vad gör vi nu då? Köpa en trisslott kanske? Det gör vi. Det gör vi. Vi fick en gratis kaffe där inne. Mm. Och två bullar. Inte för att vi äter bullar, men... till barnen. Ja. Det var för att det är första gången vi blev stoppade i den här självskanningen. Ja, det är andra gången för mig. Ah, okej, första gången för mig. Det är första gången jag tar ut kaffen och bullen. Ja, men det ska man ju göra 100%. Så vet vi självskanningen. Jag vet inte. Ja. Men självskanningen, då kan man i alla fall bli stoppad. Mm. Och vi blev det nu. Alltså inte av någon anledning. Man tänker ju på arga snattaren hela tiden. Ja, hela tiden. Jag tänker alltid, jag bara, gud, hur stressad var inte han att lägga upp alla grejer på bandet? Jag måste stressad. Bara, shit, jag halkade ju ner om det är oxfiléer. Ja. Förbannelse. Åh, fy fan, vilken ångest. Ja. Men det hade inte vi gjort. Allting stämde på pricken, så det var ju bra. Ja. Och du köpte trisslotter. Yes. Ska vi se nu då, om vi har tur. Vadå, det här tyckte jag ändå var tur att de stoppade oss. Vadå att? Nej, men att de stoppade oss nu. Då fick vi en gratis kaffe, gratis bulle. Ja, kan sitta här och mysa på maxiparkering. Ja, men vadå? Det är alltid bättre än inget. Det är livets lilla. Livets lilla. Ja. Man måste lära sig uppskatta det. Verkligen. Okej, ska jag börja skrapa det? Ja, men skrapa du båda två. Hets nu. Hets. Kom igen, Mikis. Det här kan ju rädda så mycket. Ja. Tänk att det är våra garderober i. Det är några skrap bort. Och våran uppfart. Ja, det börjar ju inte lovande. Vad har du? Jag har en på 100 000 i alla fall. Jag ska inte skrapa med mina naglar. 2 på 30. Sorry Emma. Som gör mina naglar.
Oj, där är vi 1 miljon. Jag har dock bara en av den. Nej, 2. Ska vi se på sista chansen? Nej. Inte det heller. Det var en nitlott. Jag brukar aldrig vinna på tis. Oh, jag var så nära på att stöta ut kaffet. Det fattades ju bara det då. Ja. Stöta ut kaffet också hela byn. Kom igen nu, Mikis. Sista chansen. Kom igen nu. 100 000. Det hade ändå varit bra. Ja. TV-skrap. Vem ska få vara i tv då? Om det skulle bli. Vem tar du? Tycker du? Ja. Jag skulle inte kunna gömma min besvikelse om jag fick det vid minsta möjliga. Nej. När man bara, yay. Nu, du fattar hur jag menar. Men det är ju folk som har sagt det i soffan också. Sagt vadå? Fan, åkte jag hit för. Ja, exakt. Då är det så här, då hade jag kunnat få det. Ja. Nej, ser inte lovande ut. Vi har extra chansen här. Nej. Nej. Men här, det var nära TV-tris. Kolla, vi hade 2 TV-tris. Ja. Känner du någon som har vunnit stort? Nej. Jag vet av en kille som vann, men han vann ju i 25 år. Mm. 15 000 eller 10 000. Ja, det hade varit mycket trevligt. Det hade varit jag har hört dock att man kan ta ut allting på en gång. Mm. Alltså du behöver inte få i månaden. Jag tror att man kan ta ut allt på en gång. Ja. Kan dock vara dumt kanske. Eller jag vet inte. Nej, det är bra. Vi tar allt på en gång. Ja, ta allt på en gång. Givet. Ja, okej. Ingen vinst. Nej, vi kämpar på, Mikis. Ja, vi kämpar på. Men glad för vad hon är i alla fall. Ja. Man har hittat den. Och once upon, glöm inte koden. Kommer du ihåg vad den var? Nej. Nej, du kommer aldrig ihåg. Mikaela Jens 25. Nice. Får ni 25% rabatt. Riktigt bra. Bra. Ha det gott nu. Ses nästa video. Hej, hej. Hej.